deals a little less damage than kick, but consumes a little less energy. Den där avvaktar vi med. Jag avvaktar med den. Jag känner som att... Så, nu har vi liksom ingenting mataktigt, så... Yes, då glider vi till The Robo Factory då. Kolla vad det är för någonting, för nu hade de öppet. Hello, anybody? Ja, det är här från typ full throttle ju! I was looking for some spare parts to fix my exercise equipment. Ah, Dynamo, we have a customer! Looks like some spying Wernick. I have no idea what that was, I'm just a simple hardworking man. Okej. Okay. Kan vi klappa katt? Oh. Don't touch my beautiful garden! It wasn't beautiful garden. Det var en tunna med ogräs i. Kolla, robothundarna sitter där inne. How could I prove myself to you? My kiska. Call me that again and you wake up your head between your knees. That gives money. What better you prove you're straight than bending things? If you're offering my job on win, let's get to it. Bending the mafia. Ooh, how are you? Okej, okay, mafia, då behöver vi alltså, nu förstår jag, 75 som det står där, då behöver jag 75 mafia-poäng för att kunna köpa den här butiken. A drink that stands the test of time. No one will call you coward again, grants battle transport. Someday I'll fix my bike and get the hell out of here. För just nu så har vi ju... Okej, okay, alltså snack. Vi tar den. Start work. Se om vi får ihop 32 rubel då. Okej, okay, conversation over. Vi hade inte ens jobbat klart. Då drar vi till Abu. Så måste vi köpa mer mat. Och sen ska vi dra hem och käka. Och då lagar vi maten här. What are you doing? Trying to eat something. Do you know what I'm trying to do? Sleep. Don't make so much noise. Buy some snack at shop or something. It was easier eating slime through the dispenser. Maybe some sleeping pills would help. Should I ask Apu? Aha, morsan sover alltså. Fan vad... Jävla kärring. Okej, okay, vi gör armhävningar tills vi får upp... Så, new tech available. Frank phone. Vi har inget jobb någonstans mer än Bobos farm. Får jag den här gröna mätaren där uppe? Undrar om den är... Nu måste jag tjäna $29 här. Jag räknar blint med det. Att det går. Det gick. Då drar vi till Abu och kollar sleeping pills. What do you mean? You take one look at Apu and think this guy sells illegal stuff. No, I don't. Just because I sold my body doesn't mean I sell drugs! Read my lips, you little brat! Apu doesn't sell illegal stuff. Okay, I understand. And never ask me if anyone like that, okay? Okay. There's some sweet candies in that vending machine and the customers say they help them sleep. What? Of course not, it's just my wedding machine, it's just rent a space fit for my shop. None of your business!
Your child will sleep peacefully, enough to quiet a group of men, in case you need to put a violent elephant to sleep for a few months. Okej, okay. Vi ska dit. Vi ska köpa en sån mat så att vi har det. Hope this will help mom sleep. Det hoppas jag också, för jag behöver verkligen äta och sova lite i det här spelet. Men nu borde det inte vara något problem. Så. Den gröna mätaren händer ingenting med nu. It's better when she's asleep or awake. Okej, okay, sleeping candy ser när vi behöver laga mat dagtid. Vi maxar oss här nu. Och då är frågan, vilka vill vi jobba oss? Robo Factory, det vill säga Full Throttle snubbarna, Club Street. Mafia, Yakuza eller Bobo's Gang. Side punch. Vi var tvungna. Eller det var vi väl inte, men... Så målet är nu är att tjäna pengar för att köpa lite mer mat, tjäna pengar för att köpa lite mer mat, tjäna pengar för att sen köpa The Tape from Abu. Och på vägen här ska vi försöka köra en fight. Så vi går till gymmet först. 8 till 22, så det går inte. Ja, men då kör vi Robo Factory då. Undrar vad det var. Song Ho. Det är det här jag gör. Ja, men vi kör sign in för motherfucker. Vi klarar en till kommer vi göra. Gud, utan problem här. Okej, vi fick inte göra mer. Abu Shop. Vi har en i kylskåpet. Så. Kan vi fightas nu i silvergymmet här då? Eller? När är den fighten? Jag ska kolla vad det här är då. $4. Okej. Okay. Är det om 2 dagar, klockan 22.25, då är det alltså fight. Är det så jag tolkar det som? Och då har vi ju energi för stunden, så vi får väl åka och slå lite slime då. För vi är vägen hem så att vi kan svulla lite. Shit, nu sitter hon där och sover igen. Where did you get them? Those candies? With a monthly payment. Did you hear what I said?
Apu's shop is reliable. From Apu's shop, technically, yes. Give me that candy! No! Put him over here. Candies are working great! So? Bara jag tjänar pengar så är det lugnt. Come back in the morning, he had plans. Det är helt okej. Okay. Då känns det som att vi kör Robo Factory. Jag gillar full frottel. Var det maffian var det va? Oj. Rasar någonting på golvet. Bye, no, no, work. De betalar lite mer också så här initialt. 32, det är... Bara jag får en payment här för nöjd. Tar jag en till? Hinner jag? 8 slutar. Nej, jag hinner till hela vägen. Åh, jo, vi hamnar. Då tänker jag så här, nu vi måste snart försöka... Jag måste veta den där mätaren där uppe, y! Alltså, jag vet inte den här röda, gröna mätaren, jag... Okej, vi går snart upp i styrka och... Ah, nu fattar jag här, hahaha! Om vi jobbar oss maffian... Då blir vi starkare. Om vi jobbar med jakutsan, då blir vi smidigare. Pingisracket där då. Och jobbar vi med att slå larver, då får vi ju träning på skor. Ah ja, yeah. I got this. I know what it did. Vi kommer inte komma upp fullt där, även fast jag skulle vilja. Vi slaggar så att vi får energi och hälsa, tänker jag. Kan vi inte öka upp? Och nu är frågan här. Är det klockan 14 idag? Eller 14, alltså imorgon klockan 14. Eller är det 14 timmar tills det är fight? I don't know, we're gonna fight for our rights to party! Kan man inte bara fördriva tiden någonting här? Gå till Henrys hus först då. Tjena Henry, läget? Vi drar. Är en timme till. Det är pengar det viktigaste här, känner jag. Så att vi drar, nu borde vi kunna komma dit 10, perfekt. Jag hade räknat ut här. Och sen då.
Då kanske vi hinner, kan vi undra om vi får styrka här i slutändan, om vi lyckas med det. Jag ser att... Det är nästan två. Available now, nu ska vi gå och slåss här snart. Morsan är vaken. Då borde vi kunna laga två luncher. Jag hoppas på att kunna göra armhävningar så att vi går upp i styrka två. Där. Vi vilar lite bara så vi får full energi. Anta att vi måste till silvergymmet här för att kunna slåss. Nu. Okej. Den nya sparken där. The direct approach is always the best. Deals more damage than punch. Det känns ju självklart som att vi borde ha den. Deals more damage than kick for the same energy cost. Så vi kör väl, alltså spark, punch. Musiken är ägare. Okej, men vi kör väl så här då. Ow, fucker! Jag får stor pisk. Men musiken är så jävla äg. Okej, då kör vi vanlig slag. Nej, det är... Den kör vi. Okej, hans energi är nästan slut nu. Det känns ju som att om vi tar energy saving här, nu måste han... Han kommer ju bli, inte orka någonting, vilket borde ju att vi borde kunna komma ifatt honom, så tänker jag. Men jag förstår inte de här fighterna, är bara att titta på alltså. Oh, det är som satans nära. Vi kommer ju få så mycket pisk så det bara går här. Nu skulle jag vilja äta typ en hamburgare eller något sånt där. Kom igen nu! Slå han! En! Yes! Oh, sådär! Åh, jag bara kung! Det ska jag långkola på det. Good fight, huh? But victory is no cause, relax, you must reason to work even harder. I read that in the magazine that someone left in Tor... Never mind, you know, I was watching you fight and I caught myself thinking I like the way you move. Or I tried to hit on me... I mean, I feel like I've seen those moves before. A good friend of mine moved the same way. But that was a long time ago. Going on 20 years now, we're probably just a baby. Okay. Hanging on the wall by any chance? That could have starred in Twin Sitter? Holy smokes! I didn't even know right away! The resemblance is uncanny! Are you a clone of my old friend? I'm his son. Do you know him? Do you know where I can find him? Was been gone for so long, but is any reliable source of information in this city? It's a famous digital archive in the Upper City.
collecting since the creation of the universe. They got everything, even the video with Pam and Tommy. No! Pam and Tommy! How can I get there? Only people with 9,000 GPP are allowed in Upper City, so this path long and painful, and it begins in Silver League. He was strong, something would say the strongest, and we were friends, best friends you could say, and we were constantly getting into different funny situations, lots of funny stories you could say. So you tell me one of them? Of course, just let me remember the funniest one. Remember anything? Cut me some slack, son. You won't remember a damn thing at my age, okay? Men, det här var ju bra. Alltså... Signing. Om man kollar här. Vi spörde honom 1-1-1. Nu spör vi den som hade 2-3-2, för vi hade 3-2-2. Det var ju ändå risky business. Och nu ska vi ju möta han, antar jag blir nästa. Joey, kaxiga kille som stod här ute. Han är ju jobbig tror jag. Sen, om inte Joey klättrar också, då kan vi hoppas. För Mad Mike har ju lättare stats. Och sen har vi The Fat VR Guy. 7-12-12, det kommer ta en stund innan vi är här uppe kan jag säga. Taekwondo, Yo, Somba, Somba, Arkido, VR Fighter, Yogero, Basic School. Basic School. Okej. Okay. Musiken är ju äg i alla fall. Fight man, fight! Nice! Det, jag tror att... Vi får ju ändå styrka grejer, vi får sju tummen upp där och grejer. Jag vill bara gå ut, okej, nu ska vi ta... till my old house. Morsan sover där. Det är lugnt, men vi ska inte göra det. Vi ska sova lite. För att få tillbaka vår energi. Jag tänkte kanske göra så att vi får speed. Så. Sonny, yeah mom, when in Iran. I'm so weak today, there must be a geomagnetic storm brewing. Oh. I hate to ask, but since you're going out anyway, could you please bring me something to help with this headache? A headache, Apu! Okay. Apu, the man. No, we have no food. God damn it, we have a snack. Okej, men om vi kollar då. Questlinen här då. Get medicine from a poo shop och vi ska ta tape from a poo shop. Det är liksom, that's it. Teach you is a manner. Han hade ju höga stats, så vi kanske får avvakta lite där. Men nu min happy meter gått upp lite där uppe. Nu skulle vi kunna ta den här middle kick, men den vi avvaktar, vi sparar de statsen. För jag skulle vilja ha slogger här till exempel också. Ja. Ja just det, vi behöver inte, jag har inte lärt mig än. Jag
Hello, Apu. Train yourself, though. If for my mom, well, here's some medicine. Please give it to your mom and my treat. Nice. Okay, we can köpa tape, men det ska vi inte göra. Energy känns inte som att vi behöver. Den har vi under kontrollen så länge. Alltså, jag är lite orolig här, alltså. Om jag signar in, då kommer jag få möta Yui. Som har fasansfullt mycket bättre stats än oss. Lika mycket hälsa och energy. Det är liksom det är, men han har ju liksom bättre teknik, liksom. Så att vi skiter i att signa in. Vi går och köper lite food här. Mer mat. Det känns som att den här är bättre. Nu så vi behöver inte gå. Här får du huvudvärkstabletter. Press Cheerio. Do you know why I'm feeling better already? Chocolate. Really? Okay, tacka Poo. This conversation officially too awkward to couldn't see you more later, mom. Så, tänker jag. Och sen ska vi gå och... Vi skiter i sign-upen. Vi måste ju få någon stat som är bättre än vi ska möta. Annars kommer vi åka på pisk. Och det känns inte bra. Jag drar dit för att äta. Vi behöver inte gå. Varför är jag så jävla trög på det här? Robo Factory var ju... Maffian. Det känns som att jag ska satsa på styrkan då. Och sen måste vi få lite happy pills ändå. Vi borde hinna va? Nu lämnade jag innan det var klart. Så. Ska vi se. Ska vi tacka honom nu? Hon har 2 sleeping pills. Vi köper sådär bäst. Nu kan vi snart köpa tapes här. För nu har vi mat så det räcker.
Soda är ju humör, säger jag där. Och mitt humör börjar bli lite cranky panky. Ska vi dricka den då? Det gjorde vi. Vi kan inte bära mer sånt där. Att arbeta blir dåligt humör, det köper jag. Då blir jag hungrig. För jag tänkte att göra armhävningar gjorde jag att man inte blir på dåligt humör i alla fall. Och nu borde vi kunna gå också. Fan, går jag till dörren varje gång för?